Vill du säga först? Nej, säg det. Ja, jag är jätteglad och jag känner mig på något vis fri. Ja, man kan känna sig mer som människa nu. Man har ju alltid sett till så att man har hållit avstånd och allting. Och man är ju alltid orolig för att man ska träffa någon som har. Ja, det är ju så. Det är, när man kommer hem så tänker jag, har jag varit för nära någon? Hur har det gått det här nu då?